Hallå ja, idag så tänkte jag faktiskt berätta lite om varför och hur jag byggde det här gymmet som ni ser bakom mig här. Så jag tänkte lite byggteknik, lite material, utrustning, varför jag valde det och hur jag byggde det helt enkelt. Så häng med på en liten rundvisning. Det första folk slås av när de går in i gymmet är att det är väldigt högt i tak. Det var en tanke som jag hade från början att jag vill liksom inte att det ska bli klaustrofobiskt och instängt, utan jag vill verkligen ha högt i tak när jag tränar. Jag känner att jag får mer motivation. Det känns skönare att träna när det är lite space. Det är typ 6 meter till tak. Man slår inte i huvudet i alla fall. Skönt. Själva takkonstruktionen så har ju spotlight som kan dimmas för diverse önskemål. Och de sitter ju i sidotaket med, så att man blir inte direkt bländad när man kör bänkpress och liknande. Takstolarna som ni ser är ju som gamla ladugårdstakstolar. Just för att man ska få den här höjden i byggnaden. Som ändå är rejäla. De är ju 2 stycken 2-9 på varje takstol. Så det är rejält byggt. Stora dimensioner så att det står stabilt. Själva gymgolvet här är en sån här tjock gymmatta som man kan släppa vikter på. Som tål ju mycket som helst. Jag har släppt massor med vikter och det har aldrig blivit en enda skråma. I gymmet har jag också en sån här gymnastikmatta som är ju, ja, den blir nästan 8 meter lång, så man kan göra diverse stretching och andra övningar som kräver att materialet är lite mjukare. Lite knepigt att dammsuga och sånt där, för det fastnar lite hår och annat smuts, men väldigt trevligt inslag i gymmet. En liten relaxhörna har vi här också, underskattat. Det är väldigt trevligt att kunna sitta om man har lite gäster eller andra som är och tränar. Sitta och snacka lite, vila, ta en paus och sen köra igen. Grymt skönt. Panelväggen som ni ser här, som är på kortsidan av gymmet, är ju en panel från Baseco som jag tycker har väldigt fint rustikt uttryck, som jag tyckte passade väldigt bra här i gymmet för fordret med en lite svensk stilren känsla, om man säger, som går från golv till tak. Om vi nu går till själva utrustningen, så är det ju så att jag tycker att egentligen ju mindre saker det är i ett gym, desto bättre. Jag vill ha plats, jag vill ha det luftigt, men jag vill ha saker som man kan göra extremt mycket övningar på. Här har vi ju en bänkpress från Eleiko som är utrustad med skydd. Man kan ju köra bänkpress som är väldigt trevligt just på den här ställningen för att man får väldigt bra positioner. Jag har just tävlat i styrkelyft innan, så jag vet ju när det är kvalitet, om man säger, på grejerna. Väldigt lätt att höja och sänka den här också med de här hävstängsmekanismen som är på baksidan som jag ska visa. Hävstångsmekanismen som man höjer och sänker den här väldigt lätt på olika sätt. Speciellt om man har mycket tunga vikter, så är det väldigt bra att man snabbt kan få ner den här ställningen. Vikter behövs givetvis. 240-250 kilo någonting har vi här.
Det klarar man sig ganska så väl på om man inte ska köra väldigt tunga benböj eller marklyft om man är superstark, men de flesta klarar sig på de här kilorna. En väldigt enkel och billig ställning är den här ryggresningsställningen som jag tycker man bör ha, speciellt om man har lite ont i ryggen, så kan man köra sån här 45 graders ryggresningar, är grymt bra. Och även när man ska köra med hantlar på baksida rygg så kan det vara väldigt fördelaktigt att ha en sån här ställning. Så billig. En grym bänk är någonting som man bör också ha. Detta är ju en ställbar bänk som är mjuk, bekväm och väldigt, väldigt stabil. Som är det absolut viktigaste. Man vill inte ha en smal, ostabil bänk så att man ramlar av hela tiden. Det är inte så trevligt. Och till sist har jag denna dragapparaten som jag har fått av en kompis och som jag renoverade. Så den blir utmärkt skick. Det är ett viktmagasin på ungefär 50 kilo där och man kan ha den både så att man drar horisontellt och vertikalt. Där vi, så har man en liten fin sittdyn om man ska köra rodd eller liknande. Så också en maskin eller ja, apparat som är väl värda sina pengar. Här kan man också variera övningarna till oändliga i princip. När vi ändå byggde så satte vi in en liten sån här kommod med vatten och en liten trappa som jag själv har byggt här upp till ett loft här som fungerar som en, ja, när vi har lite gäster och sånt. Frågan man ska ställa sig varför man ska ha ett hemmagym, det är om man vill ha lite enklare vardag. Man kanske har barn och man kanske har ett arbete som inte möjliggör att man kan åka till ett gym. Man kanske bor någonstans där möjligheten inte finns. Man kan ju börja smått eller så... Satsar man stort, det är ju helt upp till en själv, men jag har alltid känt att jag vill ha ett gym. Jag är väldigt intresserad av träning. För mig är träning lika viktigt som att äta och sova i princip. Så det är prioriteringar. Jag vill ha ett stort, rejält hemmagym, satsa på det. En investering i dig själv och i din kropp är aldrig fel. Man mår väldigt mycket bättre. Så det är min anledning.